Du dör, tar ni snart. Vad? När du kraschar. Jag, var är du? Ta ut mig i bilen Occupy. då! Remove. Casualty. Så. Har jag dödat någon? Nej, alltså du åkte på någon spil eller något. Jag vet inte. Nej, nej, jag vet inte vad bilen är. Nej, jag hittar den, jag hittar den, jag hittar den. Alltså, du hämtar bilen. Du är föraren, bro. Nej, så bara för att tekniken kan bara backa rakt dit här. Åh, nej! Fan till det. Är du död? Jag kan stänga av. That's enemy now. I think that's enemy. What is it you want from me? What? Чё ебаный захуленный ебаный? Два. Запедолонный шмечу. Ой-ой-ой. Stop, kurwa, stop, kurwa, stop! They're driving from outside. Lol. What the fuck is that? And now? Well, and you can, yes, I can see the stop hand and the thumb up.